Nu har vi kommit till den sista deluppgiften då, fjärde deluppgiften där, som ni ser. Vilken summa av produkter får du om du använder 12-sidiga eller 20-sidiga tärningar? Beskriv sambandet mellan antalet sidor på tärningen och summan av produkterna. Du kan använda ord och eller formler. Men innan vi går till den här sista delen där, vi skulle visa först med 12-sidiga och sen 20-sidiga först. Innan vi gör den som vi måste göra. Okej? Så till exempel 12-sidiga då, så har vi 1 motsvarar med 12. 2 motsvarar med 11. 3 motsvarar, mittemot är 10. Sen 4 mittemot är 9. Och sen fortsätter man där. Okej? Om vi adderar den, det blir 13. Så. Okej? Om vi använder nu då till exempel 11 och 4 då. Då har vi 44 där. Och sen har vi kvar, byter vi platsen på den första, så har vi 2, multiplicerar med 4. Då har vi 8, den här 44. Och den tredje, så får vi, den är kvar, 2 multiplicerar med, byter vi, och sen det blir 9, det är 18. Och sen går vi tillbaka, 11 multiplicerar med 9, då har vi 99. Så adderar vi det, så har vi 44 plus 99 då. 44 plus 99, det är 13. Och sen 14, 143. Plus 26, 26. 169 är det. 169. Okej, och sen jag skulle prova med 20. 20 också. Vi ska prova med 20. Hur gjorde vi det? Så har vi 1 och 20. 2 och 18. 3 och 19 där. Och sen 18. 4 med 17. Så om vi kan ta 17 och 4 då. Nej, inte 4. 17 och 3 ser vi. Okej, om vi multiplicerar den så har vi 1, 51. Och sen byter vi 17 så får vi 4 och 3. Då är det 12. Sen blir det fortfarande 4. Men vi byter 3 så får vi 18. Vad blir det? 36. 36, 72. Och den sista då, får vi, byter vi, så 17, sen kommer vi 18 där, oj. Ja, 17 multiplicerar med 18. 7 gånger 8 är 56. Så är det 13. Och sen 17. Så har vi 6, 306. 306. 106. Så om vi räknar den är 306, vad blir den här? 84. 84. Och sen 51. Så har jag ju 11. Sen 13, 14, 441. Så är det 441. Nu ska jag gå tillbaka från början då. Hoppas jag att jag får där. Så, om ni går tillbaka här, då fick jag 49. Alltså, om man tänker på 1 motsvarar 6, 2 motsvarar 5. Den här är
sexsidig är det. Sexsidig. Det betyder att totalt på den här är 7. 1 plus 6 är 7. Så är jag sexsidig. 6 plus 1. För att få 49 så kvadraterar jag den. Alltså 7 upphöjt till 2. Så jag kan se direkt här 1 plus 1 upphöjt till 2. Då får jag 49. Ska vi se om det stämmer också med den som vi gjorde med 8-sidig då. 8-sidig, alltså 1 motsvarar 8. Mitt emot 8 så har vi 9. Så har vi 1 plus 1 lika med 8 plus 1. I kvadrat gör så vi. Så det måste vara 81. Det har vi visat där. Och nästa ju har vi 13, alltså 1 plus 1 upphöjt till 2. Så har vi 12. Det är 12 sidig ju plus 1. Det är 13. 13, 169. Det fick vi också 169. Ska vi titta på det sista försök som vi gjorde. Så har vi ju 1 plus 1. Det är 20 sidig. Så har vi 20 plus 1. Plus 1 i kvadrat. Så har vi 21 i kvadrat. Alltså 21 multiplicerar med 21. Jag vet inte om man får använda min räknare. Men jag använder inte det. 1, 2 och sen 2. Sen 4. 441. Så 441. Och det stämmer ju. Så skriver vi i sista där, svaret där. Sista svaret jag lägger här med då. Formel ju. Man kan skriva n plus 1 upphöjt till 2. Eller skriver ni det med ord så skriver ni tärningens antal sida plus 1. Och sen i kvadrat kan man skriva sånt.